I fredags hade filmen Fucking Åmål premiär på en hel massa platser runt om i Sverige. Jag har själv sett den, tyckte att den var skitbra. Missa den för guds skull inte om du har chansen att se den. Den handlar också om just det här med utanförskap. När kände ni att ni var utanför sist? Senast? Alltså, dels i såna här situationer, bara när man kommer till ett nytt ställe, det händer ju ganska ofta liksom. Fast det går ju oftast över rätt så fort. Man är ju alltid utanför om man kommer till ett nytt ställe liksom. Sådär, mm. Man hamnar i ett nytt sammanhang som man inte har varit i förut. Men annars var jag ganska mycket utanför i skolan liksom. När jag känner mig väl... Jag känner mig nästan alltid utanför skolan, för det är så många som jag... Det är ju helt fel att säga så, men det är jättemånga som jag föraktar i min skola som jag tycker liksom helt... Det tycker jag är en bra utanförskap. Och förakta folk, det tycker jag inte är ett bra sätt att vara utanför. Nej, men jag bara vet att jag inte vill umgås med dem därför att det är ingen kul. Nej. Men om de vill umgås med dig då, då är de utanför. Nej. Jag utesluter ingen så där eller så mycket, men jag bara väljer lite grann umgängeskrets. Och om man väljer en viss sorts personer, då kommer inte de andra liksom att vara snälla och vara kompisar. Du puttar inte bort någon annan? Nej, det gör jag inte. Nej, men så var det för mig också. Att jag valde rätt så mycket att inte umgås med vissa. Och ibland så var det jobbigt och då försökte man ta sig in i gänget igen liksom. Och så kanske man lyckades. Men sen så kändes det ändå som om jag inte liksom... riktigt platsade sådär. Gjorde du det inte till då för att när du skulle ville komma in i gänget igen? Jo, det hände. Vad gjorde du då? Nej, men att man försöker liksom skaffa sig samma coola kläder som de som är tuffast i gänget har liksom. Mm. Sådär. Och man vill liksom jätteviktigt gråta hos mamma och säga snälla, jag måste ha pengar till den och den tröjan liksom. Ja. Man säger liksom... ungefär samma saker, man tycker ungefär samma saker. Ja, men man försöker verkligen hänga med i sådär liksom. Om någon säger, ah, kolla, Pelle är 9 år, han är så jävla snygg liksom. Och så vet man inte vem Pelle är liksom. Så, ah, jo, men det är han, ah. Så sitter man så här och så ljuger man liksom. Sånt gör man ju. Men har ni hjälpt någon gång så här medvetet som ni har känt att den här är utanför? Jag går och snackar med honom eller henne. Mm. Man vågar inte göra det, för då får man också den stämpeln på sig. Man är liksom lite rädd för att komma och vara snäll mot den personen som är utanför. Fast man egentligen känner att man skulle kunna klara av det och man skulle vilja hjälpa dem. Men man gör inte det för att man är fel. Hej! Hey. Hur gick det? Jo, det gick jättebra. Det var ju jätteschyssta tjejer. Är du kär? Nej, man blir inte kär i alla schyssta tjejer.